Nej! Nej! Men, släck det! Släck branden snabbt. Nej! Hjälps åt. Nej! Vad är det som händer? Den brinner, brinner. Vad fan? Norra skogen brinner! Nej! Hela skogen norr brinner! Vart är Linn? Vad händer? Vänta, vart blir det sprayn? Upp i skogen också! Åh, oh, fuck! Vad mycket det brinner! Matte. Jävla fan! Matte? Matte smyger bort från norra skog. Fan, vi måste upp, men det finns ingen trappa upp! Det finns vatten! Nej, men det har byggställningar. Det var inte så bra. Vart är brandkåren när man behöver den? Linn byggde med alla brandkår! Vad finns det? Vad finns det? Vem har gjort detta? Vem suger fan om den enda brandgrejen som kommer? Vad har inte lyckats fixa fan? Ja! Det verkar verkligen som att du är mitt uppe i någonting, men jag är riktigt sugen på potatis. Det finns ingen chans att jag skulle kunna servera. Kan man få köpa lite eller? Rätt här va? Ja, kunden har oftast det. Hipsy, är det du som har gjort det som skämtar om den här branden? Nej, det är inte jag som har gjort det. Fy fan, det var säkert Hipsy som gjorde det. Va? Jag tror att... Totally worth it. Jävligt mycket arbete för en punchline. Ja, nej. Jag säger det, den här Hipsy är fan sjuk i huvudet. Vem har gjort detta? Jag vill anmäla ett crime, Kia. Jag tror inte det här är bara för att jag lämnade ugnen på. Nej, fan. Det tror inte jag är. Vad är det för crime du vill anmäla? Det brinner till och med där inne också. Det är ett problemet här, ska vara. Inne liksom. Alltså, vad händer i staden just nu? Alltså? Sprayen, kolla, det är öppen planlösning. Åh, oh, fan, smart byggt alltså. Fan, det här är ganska han har, smart. Han har ju förlorat sitt jobb. Men alltså, det... Han kan ju inte jobba, det är helt förstört. Hörrni, ja, men det är en öppen planlösning. Man måste se det positiva, eller? Någon måste stanna kvar här i staden, medan några också går säkert så inte träd brinner runt om i staden. Ja, det brinner ju norrut. Kollade du, såg du? Nej, jag vet inte vad norrut är. Nej, men utanför muren. Jag menar, vem... Alltså, jag tycker att vi borde se det positivt. Jag menar, containern överlevde. Hips, ja. Ingenting är positivt. Vi kan fortsätta slänga vår skit utanför Marcus ställe. Yeah. Ja, jag har fått på mig en skylt. Det var ganska brutalt ändå. Det var ju värsta gången här nere. Ja, det är alltså det enda positiva med det här är ju att det luktar gott. Marcus, du måste se det positivt. Ja. Öppen planlösning. Alltså, jag tänker mig ju så här. Ni har varit så jävla sketchy för senaste. Jag kommer ut med min petition och försöker bannlysa Kanto. Och sen brinner min shop ner. Alltså, jag måste bara säga att jag tycker det är lite skumt att liksom, medans din butik står här och brinner ner, så bryter ni er in hos folk istället. Vi skulle flytta vårt party till Kantos hus, och så såg vi att ni stod nere i hans källare. Ni hade liksom brytit er in. Vi har inte ens varit nere i hans källare. Nej. Jo. Kanto. Mhm. Ja. Marcus, vi såg er där nere. Men eftersom polisen är så kommer ni inte bli dömda för det, för att den här staden borde fortsätta heta Korruptopia. Men har vi gått över 90%... har vi gått upp över 90% korrupthet igen och inte 90% biffar? Ja. Har vi varit under 90% korruption någonsin? Ja, det var faktiskt ganska lugnt ett tag. Ja. Jag kan ju säga nu att... Det är gratis mat. Det går in... Men... Hallå, jag slutar på mat. Rea på slutet på det sista som finns i lagret. Nej, men det jag tänkte säga var att man kan inte gå till längre. No. Ja, nu är det så att det finns en till krog i staden som säljer biffar. Vad var det väl? Yay! Hey! Kinda hey, sus. Let's go, man. Kinda jävla sus. Jag skulle snart köpa mer potatis och så bränner ni upp det. Vadå? Vi har inte gjort något. Ni bränner upp. Ja, fan.
Jag tror det är Kanto. Han sitter och liksom... Jag försöker bannlysa honom från staden. Sen helt plötsligt brinner min shop ner. Han har också rånat min shop en gång med armborst. Vad fan, hatar han så mycket. Och han går aldrig hit och köper potatis. Marcus. Fan. Ja. Jag kan säga med stolthet att det var jag. Varför är det erkände? Varför brände du ner butiken? Allt det här är för att Marcus försöker ta åt sig makten här i staden för att kunna se ner på oss. Allting han har gjort i alla sina... Om jag hade tagit makten här är det enda då jag hade kunnat göra att se ner på er. Nej. Du har dina planer. Du försökte kicka ut mig från staden, bannlysa mig. Du försökte hugga av Goldkeys huvud. Vadå, men, mina det var ju allas beslut. Ja, det var ju du också med på, Kanto. Jag var inte. Var jag med på att bannlysa mig själv? Nej, alltså, kolla här. Jag står med Kanto. Kolla här, Matte. Matte, grejen med Kanto. Som officiell huvudägarsnubbe så skulle jag vilja flika in på det här. Alltså, Kanto gick med på att om Lillfot kommer hit så kommer vi offra mig. Han gick aldrig med på att vi skulle mörda mig först och skicka mitt huvud till Lillfot. Men alltså... Han gick ju bara med på att om Lillfot kommer hit, ja, då tar vi och offrar mig liksom. I princip gick han med på att döda dig också. Ja, men alltså kolla här, om Lillfot är här, inga problem va? Kommer förhandlingarna fram till att jag kommer dö, fine, då får det vara så. Men alltså, ni vill döda mig i förtid och liksom ta chansen att det är det han vill ha. Men han har sagt att han vill ha ditt huvud. Ja, men jag tror inte att han vet att han vill sätta mitt huvud på väggen. Jag tror att han personligen vill mörda mig för att jag snodde hans guld. Ja. Nej, men alltså, jag förstår inte liksom, Kanto var ju med på att hugga av det huvudet innan Lillfot kommer. Alla kan ändra sig. Det var fan det bästa. Fast jag var inte med på att ni skulle hugga av hans huvud innan, det var jag inte. Nej, men det var det i början. Alla kan kolla här. Kanto gick från att vara alltså liksom emot mig till att gå med mig istället, och det uppskattar jag va. Så jag tycker inte vi borde göra någonting mot Kanto för att han ville hugga av mitt huvud. Alltså jag menar, lite grupptrycksfall där också. Jag menar, Marcus går runt i hela jävla staden och bara "Ey, hugga av Goldkeys huvud, alltså vi kör." Så jag menar liksom, falla för grupptrycket i det fallet. Jag blamar inte riktigt honom för det va. Fast exakt. Jag kan förstå att inte du vill vara vän med oss för att du vill hugga av ditt huvud och sådär. Men jag förstår inte heller hur du kan gå till Kant som vill hugga av det huvudet och bränna ner vår fina restaurang i staden. Ja, inte bara fina, den bästa restaurangen. Ja, den bästa också. Ja, jag har aldrig sagt att jag står för att Kant bränner ner restaurangen. Jag säger bara att i fallet av huvudavhuggandet av mig så är det liksom, då har jag ingen beef med Kant. I fallet av att få Kanto utvisad var inte ens jag den som ville det från början. Det var när vi höll på att bygga muren som flera personer kände sig liksom terroriserade av Kanto. Och alla de här sprang till mig och bara, Kanto är så jävla jobbig. Han kom hit osynlig på en åsna och han brände ner mitt företagshus och liksom massa sådär grejer. Och då samlade jag ihop alla de här och tänkte, okej. Den där Kanto, han kanske inte är en bra liksom, utveckling för staden. Och så tog jag ett beslut från det. Så tekniskt sett är det grupptryck. Du erkände alltså till grupptryck? Eller va? Ja, om jag erkänner det. Då erkände du också Kanto att det var grupptryck. Vilket borde betyda att det blir null. I alla fall, han brände ner min jävla shop. Han ska in i fängelse med fan, jävla skit. Du förtjänar det, Marcus. Vänta lite. Vi bara går helt förbi att typ 6 pers var i Kantos källare utan hans tillåtelse. Grävde ner sig i min källare. Ja, från floden. Olagligt intrång. Ja, alltså kolla här. Var det någon som såg oss där nere? Kolla här, jag och Kantos Brain, Hibs och Greenwood såg er alla när ni stod där nere. Vad du menar namnen? Vi kan ju varit precis bredvid. Alltså kolla här. Ni hade inte stått still mitt i marken och bara shit fan, let's ha ett möte nu, alltså vi kör. Utan klart som fan var där nere. Det är helt ologiskt om det inte skulle vara det. Ja, vi hade faktiskt sagt det. Och sen måste jag bara fråga. Varför har ni alla lagt av era lokala GPSer? Ja, när ni var där. Vad har ni lagt av era lokala GPSer? Nej, vi frågar först.
Vi la av dem för att vi såg att ni hade lagt av dem. Och borgmästaren la av sin och sprang. Hon bara, jag vill inte bli dödad av dem. Och så sprang hon bara. Vi vet inte fortfarande vad hon är så här. Nej. Alltså kolla här. Nu bröt det upp in med fängelse med honom. På tal om det där, nu när vi ändå alla är samlade. Nej, du kan inte få här... potatis just nu. Det är för fan ner. Det är det jag vill snacka om, eller? Ja, det var det du snackade om tidigare. Allt handlar inte om potatis. Potatismannen, okej. Okay. Jag ville bara säga att det här är en revolution. Så ni kan inte riktigt sätta Kanto i fängelse för vi revolutionerar här. Ja, då sätter vi alla i fängelse. Men ni var ju inte där inne. Ni sa ju att ni bröt in för att det var skräck. Okej, alltså, pojkar. Ska vi hämta våra kompasser? Alltså, kolla pojkar. Jag revolutionsklubben. Ja, alltså, mapsen. Hallå, och vi måste hitta Emily också. Hon kommer bli avsett som borgmästare nu på grund av det. Jag har en fråga som kanske är väldigt viktig att fråga. Vad är en revolution? Det är när en del av staden tar över staden för att de inte får som de vill. Varför har de inte sagt vad de tycker är fel? Jag vet inte. De har ju bara sagt att de tycker vi är korrupt. Men det roliga är att de är ju de mest korrupta personerna i staden. Så deras korrupta sätt är väl liksom... Ja, det är inte korrupt för dem. Och därför blir det normalt vanligt korrupt för dem. Jag har lite idéer. Jag tänker lite idéer. Ska vi skicka dem och sen får vi gå upp sin egna stad. Låta dem börja från noll. Och men vadå, vi kan ju skicka iväg dem ifall de är de som har makten nu. Men de har inte makten. Varför skulle vi ha makten? De har ju makten för de har knivar och svärd och allting. Och vi har ingen armor eller skit alls. Vi kommer inte överleva mot dem. Jag har en diamantyxa. Jag har med. Men så du hade tänkt att attackera mot dem. Hur många är de? 5 pers? Ja, vi är 5 på den andra sidan. Men det exakt, och vi är 5 som inte har någon armor eller någonting. Och de har liksom full armor på allting. Alltså jag har... Hur stark armor har de? Sprain har ju nämligen armor. Men var inte det här polisarm så måste du lämna tillbaka till polisen? Nej, det var inte polisarmor. Okej. Okay. Och är det revolution så tror jag inte de bryr sig ifall det är polisarmor. Jag känner att det är väldigt otryggt att bo här nu. Kanske vi ska titta? Jag har ju små saker i min shop som jag skulle kunna fixa. Men jag vet inte om det kommer räcka till full armor och vapen och allt. Ja, jag tror inte vi kan ge oss in. Nej, jag tror inte vi kan ge oss in i krig mot dem. Jag tror inte vi kommer vinna mot det. Nej. Så det är nog bara att vänta vad de har att säga, tror jag. Så gäller. Jag vill istället för att komma med våld som de gör så kan vi lyssna på dem istället. Ja, men det har väl gjort, tycker jag. Men däremot borde ju borgmästaren få veta att det här händer. Jag vet inte vad borgmästaren... Är det ens? Jag har ingen aning heller. Hon bara sprang iväg. Ja. Vi har lyssnat på dem och sagt att de tycker att det är korrupt. Och jag som polis har försökt göra det mindre korrupt. Ja, och jag vill ju få rättvisa. Ja, vi kommer ju bara behöva leva med deras regler. Framöver. Ja. Men jag tror inte de gör det här för att de ser något korrupt i systemet. Utan jag tror de gör det här bara för att de vill ha makten över staden. Mm. Ja, det känns inte... så. För det roliga är ju att de flesta, de är ju de som oftast gör någonting dåligt i staden. Alltså oftast varit i fängelse, oftast liksom gör pranks och liksom scams och sådana grejer. Vi har ju minst gjort sånt liksom. Men vi måste hitta Emily igen, något sätt. Jag tror det. Ja, exakt. Ingen var kan aning. Hon vara? Hon sprang åt det hållet ser ut som en... Kan göra så här. Men hon kanske är i det högsta tornet där borta. Hon kanske står där uppe. Kolla. Ja, det är om jag hade varit liksom rädd för att någon ska döda mig, då hade jag säkert bara gömt mig vid sidan om och kollat på situationen. Liksom. Exakt. Jag känns väldigt... Åh, jag ville bara farma min farm och vara nöjd och... Han bara leva livet liksom. Ja. Var kan hon vara? Ja, det är sant. Vad kan hon vara? Ska vi kolla utanför också?
Alltså, varför skulle hon springa långt ifrån? Mm. Det känns inte som hon har gjort det. Nej. Mm. Hon kanske bara är hemma. Speciellt inte kanske. Utan hennes GPS. Eller? För hon lämnade ifrån sig den också då. Ja, exakt. Hon bara kastade den i vattnet och sprang. Ja, då tror jag inte hon har sprungit långt därifrån. För då är det det sista vi har sett av henne. Jag tror det också. Ja. Ska vi springa hem till henne? Jävla hela skogen fan brunnit här utanför. Ja, jag tror att hon springer och släcker ner allting. Jag tror det var som ett lockbete. Att vi skulle springa ut i skogen och fortsätta bränna ner staden. Men som tur var tror du hon såg elden och sprang? Jag vet inte. Jag tyckte det var kul. De drog som ett argument att varför skulle vi gå in i deras ställe när jag vet att min butik brinner? Hey, jag visste ju inte att det brann. Hur kan det ens vara ett argument? De är här nu. Vad vill ni av oss? Visste de att vi är här? Kollar de om GPS-en? Antagligen så, eller? Eller så kollar de bara upp i teamet och så oss. Hallå? Hallå? Hey. Hallå? Vad vill ni av oss? De är uppe, Hips. Hej. Hej, har ni sett Emil eller? Nej. Tjabba! Jag såg henne uppe. Va? Gjorde du? Va? Vad har ni gömt henne? Nej, alltså vi letade efter henne. Det var därför vi gick upp hit. Sprain, ställ här. Matte är en high five från döden alltså. Jag respekterar alltså. Man kan ha så mycket confidence. Men detta visar liksom att vi tror på att ni inte ska göra någonting mot oss. Jag kan ju stå här utan att tro att ni ska problem med. Och Lisa liksom att jag tycker att ni liksom är goda att jag kan tro på er att ni inte gör någonting mot oss. Okej, nu ber du bara om det. Ja. Det är därför jag står här. Kanto, jag tänker du får ta fram allting vi diskuterar. Ska jag? Okej. Ja. Vi har kommit till våra peace deals. Och kommit upp med någonting som vi vill ska uppfyllas. Det är att all government i hela staden tas bort. All polis, domare och borgmästare. Och vi ska sätta in en ny borgmästare. Som heter då Golki. Annars kommer vi gå in i krig. Ska Golki bli borgmästare? Alla som finns. Så ert mål är att hela stan ska bloda. Nej. Sätter av ni. Er. Ja, men ni vill inte ha någon polis i staden eller någonting. Alltså, kolla här, Kia. Vi sätter temporärt in en ny borgmästare tills vi har funderat ut exakt hur vi ska styra staden för att undvika den här korruptionen som har varit nu. Välkommen tillbaka. Oj. Tack, Matte. Kul att du sitter upp. De har stått här ett tag så du behöver inte riktigt äta välkomna tillbaka. Jag tror jag kommer svimma. Wait. Men... Oh, wait. Innan men bilen kan börja funktionera. Det jag är mest nyfiken på, det är ju hur ni kommer göra med Lillfot. Är Golkis huvud fortfarande nödvändigt? För att jag menar, i så fall om vi gör borgmästaren till Golki och sen hugger man siffre. Det känns som att det inte kommer köra så jävla bra efter det. Om inte han kan tänka utan kropp då. Kanske inget. Men hela grejen var väl att vi skulle skippa och ta huvudet av Golki också, eller? Alltså, vi skippar ju att ta huvudet av mig så länge, men om Lillfot kommer hit vet vi inte riktigt vad vi ska göra. Ja, det är det som är grej. Jag ville ju bara ta hans huvud för att ingen annan skulle behöva dö. Det var ju allting jag det var inte ens en säkerhet att om ni tar mitt huvud nu att han kommer vilja, att det är exakt det han vill ha. Så det var ju det var precis som en av Kantos gambles. Liksom, ja, exakt. Det var ju det mest korrupta med staden innan. Ja. Fan, Kia utan att vara polismästare. Då är jag nobody. Ja, och kraftar utan kollektiv. Ja, just det, jag har rangat ner. Ja, just det. Men Matte, du behöver inte vara jultomten längre. Det är också en kommuntjänst. Vänta, Matte, ta av dig kläderna. Jag är såhär, bli en vanlig björn nu. Nej, jag vet inte. Har du en vanlig kläder? Nej, jag har bara dessa kläder på mig. Tänk att jag var en kommunägd jultomte. Alltså, jag kan säga såhär, ni kommer inte äga mig i alla fall. Nej, väger inte dig, väger bara din roll som jultomte.
Nej. Ja, och allting du gör och dina känslor och dina tankar. Ja. Nej, det går inte jag. Du har ju fortfarande rätt till ditt eget DNA-matte. Du får ju vara lite tacksam här. Ja, hej, borgmästaren är det ju. Va? Vänta, vad? Borgmästaren är det. Va? Borgmästaren kommer upp. Kommer borgmästaren upp? Borgmästaren kommer upp. Let's go, borgmästaren. Hej. Hey. Du har missat en del, Emily. Ja. Ja. Var har du varit? Jag var på lite frisk luft. Jag kände mig lite yr. Men kort och kortfattat så hela min restaurang har bränts ner. Det blev en revolution som de här herrarna här står för. Och de har massa krav och de flesta, eller det största kravet av det är att stänga ner alla liksom så här statliga grejer, så typ kommunen och borgmästaren och jag hoppas brandman också. Ja, brandkåren kan vi ta. Vi kan spränga huset. Det var för höga räntor. Men brandmännen fanns ju för fan inte där. Det hela vi gäller restaurang i alla fall. Så, och lyder vi inte dem så kommer de döda oss. Så det praxar ju maffian. Bränna era hus också, det får ni inte glömma. Va? Vi ska bränna era hus också om ni inte... Och om någon anledning valde de att göra detta typ en timme innan vi skulle få betalt för muren. Fan också! Alltså jag höll ju på att ge dem betalt innan allt det här hände. Du sa ju till och med hur mycket du skulle tänka betala. Ja, men jag har till och med skrivit böcker liksom. Alltså... Jag tänkte att du sparar pengar. Maffian? Va? Jag sparar pengar. Jag har en plan. Ja, jag sparar 100 diamanter. Hallå. Hörrni, varför skulle du fått asmycket betalt? Maffian har en till request för att vi inte ska ta över stan. Eller för att vi inte ska bränna ner stan. Vi kommer ta över stan. Ja. Jag börjar om. Maffian har en till request för att vi inte ska bränna ner stan. Och det är att alla ska få betalt. Varenda kotte. Alla ska ha sina pengar. Så tack, det var allt. Vi får minska korruptionen, inte öka den med icke-betalda arbetare. Får jag fråga en sak? Absolut. Exakt vad är korrupt? Polisen, borgmästaren. Borgmästaren slänger ut mig. Vad har jag gjort? Du slänger ut mig när jag tältar. Jag menar... Nej, jag tyckte det så kallt. Skolke är ledsen för att han inte fick tälta. Du har ju ett hus med hibs. Då hade du kunnat ligga och sova med honom inne i värmen istället för att tälta mitt i vintern. Tillsammans. Nej, vi har separat av sängar. Vi får kusa snöret och grejer. Alltså, kolla här, Emily, va? Alltså, kolla här. Om du skulle åka och tälta, hade du satt dig 3 meter ute i trädgården eller hade du faktiskt åkt till något annat ställe för att campa? Jag tältar inte när det är snö ute. Jag trodde det räknas att du tältar om man bara gör det i trädgården. Kolla, jag är en oskyldig björn som plockar vete och lite bär. Och ni... Nej, jag vet inte. Jag är jätteoskyldig och ni försöker typ bestämma över hela min identitet och lämna mitt DNA till mig. Men det kommer ni säkert också bestämma över sådär. Och jag känner bara att är inte det korruption om den nya staten ska ta och bestämma över medel? Liksom typ men då får ni äga. Också göra Viva la Revolution. Men, ja, alltså, men alltså, ni rekommenderar oss att ta över revolutionen över er nästa gång. Alltså, det är väldigt otryggt att det är de här som ska styra vår stad. Ja, det är de som gör mest korrupta grejer i staden. Det är de som ska styra nu. Nej, du. Kolla här. Vi alla som är med i det här revolutionsgänget. Vi alla, ingen av oss har en statlig position. Ingen av oss försöker att slänga ut någon annan ur staden. Vi är bara laglydiga medborgare som får våra byggnader spängda lite då. Varför straffas jag för det? Helt ärligt, jag vet faktiskt inte varför jag blir straffad för det här. För jag upplever inte mig själv korrupt. Nej, jag tycker inte heller det. Det är sällan korrupta personer erkänner att de är korrupta. Det men liksom om ni bara hade bett om en omröstning, då hade jag gått med på att avgå. Helt enkelt. Sen alla andra också. Alltså en fråga, varför valde ni Goal Key av EFM? Ja, det undrar jag med, det är en bra fråga. Allt är det jag och alla kastar skit på. Alltså, nu flyttar vi till rättssalen. Det blir bättre.
Ja, till och med Hibs vatten. Men så länge det inte finns en polis så borde jag väl kunna anställa en hitman då att döda Kanto. Ja. Du var väldigt på det här, ja. Evelyn. Ja, men alltså de har ju precis avskaffat skiten. Ja. Man får bara hoppas att de inte blir sura på mig och döda mig själva. Det här är jättesketchy, eller vad tycker du? Det är väldigt sketchy. Jag litar inte på dem. Jag vet inte om detta är dumt. Mm. Men ska vi försöka få hit Lillfot? Vet du vad? Vänta, kom. Okej, jag tänker så här. Det här känns väldigt korrupt. Och de kommer ju ta över staden. Jag tänkte så här att eftersom att jag ändå har haft lite... Jag tittar här fullstig. Okay. Eftersom att jag har ändå haft lite, inte kontakt kanske man ska säga, men jag har varit nära Lillfot, om vi säger så. Mm. Vi borde samarbeta med Lillfot. Jag tror det. Vi kan hitta en, vi kan förklara en lite till. Jag tror det. Jag tror det är vår enda chans om vi ska på något sätt få bort den här korrupta grejen. Mm, den korrupta grejen, precis. Men vi får kolla upp det. Vi måste sova på sakerna, antar jag. Mm. Men vi måste även få med Marcus och Emily och Key också. Ja, det måste vi. Det tror jag blir bra. Ja. Bra. Då är vi på samma spår i alla fall. Exakt. Ben. Åh nej, du är vanlig Kia du. Ja. Vi sitter alla i samma båt. Jag är vanlig Kia. Vanlig Kia. Jag är ingen polis. Nej. Alltså jag skulle ju bygga värsta kommunhuset hade jag tänkt. Jag ja, det blev ju cut ringigt. Short det där. Så jag har inget arbete nu. Jag har alltid i världen. Ja, jag slipper skriva på en lagbok nu. Vad gör man? Mm. Ja, nu vet jag i alla fall att nu är jag inte polis längre. Nu vet jag inte varför det är. Nej, nu vet du. Jag bara var osäker med det. Nu vet du alla bara. Ja, men det är väl också bra.